Då räknar vi ner också. 5, 4, 3, 2, 1. Kör igång! Ja, bestämda steg av Oliver där. Syns inte att han är debutant. Två rätt in, utan tvekan. Och ett tryck. Och fem simtag. Det var tangerat platsrekord. Ja då, Oliver, hur var det här nu då? Kan du bättre dina förhandsled? Ja, var det gott? Det var dagens dummaste fråga.